e de or. Eu vou no mor. En lite monoton sång där, men det är för att locka ungdomen. Nej, det här är inte sången. Det är hela sången. Här är det här inte. Jag kör min silvergråa Volvo 1600 mil om året. Sedan låter jag den stå. Jag ser på Skavlan och på spåret. Jag är gift, vi dricker 70 centiliter vin per vecka. Vill hon ha fler centilitrar, säger jag, nu får det räcka för mitt ideal. Vi har flyttat till ett småhus, jag har höjt mitt BMI. Med hjälp av bullar till för högt och jag är för demokrati. Vi har precis 1,8 barn ihop och för att lyckas har precis 1,8 barn så fick det ena styckas. Jag har kapat sonens huvud med en såg och kastat bort, fastän det stör mig lite grann att grabben numera är så kort för resultatet blev hon tydligen besviken, för vårt samlagstal per vecka sjönk gentemot statistiken. Så jag band henne i källaren och hotade att slå henne med taggtrådsfrekvensen var precis 1,2 för mitt ideal. Det var normal. När polisen kom och tog mig blev jag oerhört generad, för som händer ju så få, men när jag väl var internerad, ja då våldtog jag i duschen och slog cellkamraten mör, för sånt har jag sett på film att folk som sitter inne gör. Och mitt ideal är att vara normal. Psykologen har förklarat att jag har en svår psykos, så jag frågar vad folk oftast gör som har min diagnos. Oj, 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 sa hon, vem vet, i flera fall nekrofili. Så det blir att gräva upp någon samma dag som jag släpps fri för mitt ideal.